Så här tog sig Aftonbladet an nyheten om näthat. Näthatare är som mest aktiva på fredagskvällar, visar undersökningar. Så därför gick vi ut och frågade stockholmare om vad som gör dem riktigt glada. Det är vänner och fester. Vilken väldigt stirrig blick. Men det är begripligt att han är förvirrad, för jag förstår verkligen ingenting. Alltså, vad är det för logik i själva frågan? Näthatare är som mest aktiva på fredagskvällar, visar undersökningar. Så därför gick vi ut och frågade stockholmare om vad som gör dem riktigt glada. Jaha! Ja. Förstod inte varför ni frågade stockholmare om vad som gör dem riktigt glada. Men nu fattar jag att det är för att näthatare är som mest aktiva på fredagar. Herregud, Aftonbladet! Men tillbaka till det här med näthat. Är det bara otrevlighet eller är det faktiskt någon sorts brott? Vad säger polisen? Om någon skriver alla får ligga med Mikael bara han får en öl på till exempel Facebook. Vad är det för någonting? Ja, men det är ju förtal. Men om man skulle skriva Mikael ful och tjock, vad är det i sin tur? Ja, alltså det är ju otrevligt för Mikael och säkert jättejobbigt att få läsa det här. Men alla, vi har ju det här med yttrandefrihet och att man har rätt att uttrycka en åsikt. Okej. Okay. Så bra. Så förtal är förtal och åsikter är åsikter och fulla surgubbar är idioter även på nätet. Och Mikael är ful och tjock. Så därför... Mikael är alltså både ful och tjock. Och därför gick vi ut och frågade stockholmarna om vad som gör dem riktigt glada. Vad gör dig riktigt glad? Cigaretter och sprit.